Som sagt, jag ska prata lite grann om Vision for All. Hur många här är det som har glasögon upp en hand? Ja, och hur många utöver er är det som har kontaktlinser? Ja, jag kan inte säga att det är 100%, men det var ju väldigt mycket i varje fall. Och då vet jag att ni som har glasögon har ju också då ett par liggande hemma som ni inte använder längre. Eller kanske två eller tre par. Det är vad det här handlar om. Det här programmet heter att sprida idéer. Och Vision for All är just en idé om att vi ska göra någonting bra av det här gamla skräpet som bara ligger någonstans. Som inte har någon nytta längre. Men först för att vi ska starta någonstans. Vision for All, vad är det för någonting? Jo, det är en non-profit-organisation. Vi tjänar alltså inga pengar som blir liggande någonstans. Vi är en politiskt och religiöst obunden förening. Och vi har ett 90-konto, så vi står alltså under insamlingskontroll. Och det är alltså för säkerheten att pengarna inte försvinner. Vi är en ideell i allra högsta grad. När vi åker iväg så får vi faktiskt själv betala för våra resor. Och åker vi till exempel Latinamerika så ska vi slanta in 18 000 per man. Så att vi är i högsta grad en ideell organisation. Nu så försöker vi hitta folk som kan hjälpa oss så att vi kan få sponsorer. Men som sagt, annars så åker vi själv på egen bekostnad. Och vi lever på gåvor naturligtvis. En del skänker lite grann förutom glasögon som är använda. Och vi får lite bidrag. Det hela börjar som sagt som en idé. En idé att hjälpa till bättre syn. Och ni vet ju alla att för oss är det inga problem att gå in till optikern här i Hultsfred eller Linköping eller var ni bor. Men den här mannen till vänster, John Godoy, kom till Sverige för en 15, 16, 17 år sedan och lärde sig svenska på 3 veckor. Han jobbade med att lära svenska, prata spanska, och han tyckte det fanns inga bra läroböcker, så han skrev läroböcker. För han tyckte det var lättare att lära ut när det var bra böcker. Han hade också en idé. Han hade jobbat innan han kom till Sverige med att lära människor läsa och skriva. Och det begriper ni själva att mamma eller mormor eller farmor som vi har här, det är inte så lätt att lära sig att läsa när man inte kan se här. För det drabbar ju oss lite med åldern att vi inte ser på nära håll. Och då kände John att något måste ju gå att fixa här. För de här människorna är också då på samma gång väldigt fattiga. Så att då kom han ju på den geniala idén att vi kan ju samla in det som inte vi längre vill ha och skicka iväg till någon som faktiskt kan använda det. Och så började det. Så att John började med några vänners hjälp att samla in gamla glasögon. Det har sedan svält, mina vänner. Idag är Vision for All en förening med över 900 medlemmar. Vi har samarbete med Lions, vi har samarbete med Rotary, vi har samarbete med optiker i olika städer som inte är med i Lions eller Rotary. Men vi har alltså samarbete med mängd människor. Och varenda gång jag har varit och pratat om det här någonstans så får jag några kassar med gamla glasögon. Så det sprider sig. Och det är väl så att en bra idé, det sprider sig. Och det är väl det som är kvittot på en bra idé. Allt nog, när vi får in de här gamla glasögonen så tvättas de och de sorteras. Och ni ser, det är badebaljor som gäller. Det är inte som när ni tvättar era glasögon hemma. Vi brukar ha ungefär 6-7 arbetsmöten om året där vi samlas ett antal människor och just tvättar glasögon. Kan ni tänka er hur mysigt det är? Så att vi har roligt på våra träffar. Glasögonen granskas, de justeras och naturligtvis är det många gamla glasögon som inte går att skicka iväg någonstans. Och sen mäts de upp. Och ni ser här, vi har alltså ett gäng. Detta är då studenter och optiker som sitter och mäter. Och det är just det som är det fina med det här också. Man måste inte vara optiker. Egentligen så har vi nästan på mer nytta av folk som inte är optiker. För att det är så mycket arbete runt omkring. Och definitivt när vi reser.
När vi sen åker iväg, nu är det lite mörk bild tyvärr här, men ni ser Thomas står här borta. Här är ett berg av väskor. Vi åker alltså med necessär, har lite grann ombyte och sen är det glasögon. Hur många åker på charterresor med glasögon i väskorna? Vi har fått lite trick i här nu på slutet för att man får ju bara ha med sig 20 kilo per man. Och det blir lite grann begränsat med gamla glasögon när man bara får 20 kilo. Sen tar de rejält betalt för övervikten. Nu börjar den leva ett eget liv. Vi tar oss ut där kanske inte så många annars skulle ta sig i de här länderna. Här ser ni en typisk väg. Detta är från Peru efter ett regn. Och vi kom faktiskt ut en gång på ett ställe. Och normalt sett har vi mycket besökare för att vi har kontakt med organisationer dit vi reser. Vi har kontakt med organisationer som vet att säga till de som är mest skickade att behöva hjälp. De som är mest fattiga. Och på ett ställe så trodde man nog inte riktigt på det här att det skulle komma optiker och andra ända från Europa och dela ut glasögon till de som behövde. När man inte kunde åka ifrån huvudstaden Lima en dags färd därifrån och hjälpa till. Så att ibland så stöter man på det problemet. Men här har vi då en annan sida av saken. I Bolivia i november nu. En morgon vi kom till jobbet. 400 i kö. Hur många har ni i kö när ni kommer till jobbet på morgonen? Det är, känns härligt att gå på jobbet när det är så. Damen som stod först i kön berättade när hon kom in att hon hade kommit dit klockan 4 på morgonen. Och de kan alltså gå i dagar på stigarna för att komma fram. Så detta är för dem en jättestor vändning. Här satte vi upp klinik i en tandläkarmottagning. Och det här visar jag bara för att ni ska få en uppfattning om hur det ser ut när vi kommer fram. John sitter till vänster, jag till höger och sen har vi hjälp då av personal på kliniken. Man har ju inte bokstäver på samma sätt som vi har här för att i stort sett, inte alla men de flesta kan ju inte läsa. Vi har alltså sådana e-hakar. Och då får de visa om det är till höger, vänster, upp eller ner. Och här i den här kliniken var det första gången i mitt yrkesliv som optiker som jag fick prova på en som låg ner på golvet. Så att man får vara med om rätt mycket på det här. För det var en man som var rätt skadad. Kom in, säckade ihop och efter 2 minuter så kvicknade han till. Och då tyckte han väl ungefär som Niklas här att är jag nu här så ska vi ju köra. Så att han låg på golvet och visade hur det var och så fick han sina läsglasögon. Så det händer mycket på de här resorna. Likaså här sitter vi i en indianby. Långt, långt ute på landet. Det var efter att ha kört den här leriga vägen. Och ni kan förstå att den här kvinnan, hon kan ju fortsätta att jobba. Hon kan fortsätta att trä sina halsband och sälja till turisterna. Så för henne kan hon försörja de närmaste. Så det är ett mer värde. När de har fått sin screening så skriver vi på en lapp att den här människan ska ha -3 eller den här ska ha +2 eller vad de ska ha. Och så går de då till assistenterna. Och detta är vår butik. Och här letar då Maj-Lis, min fru och Lisbeth efter de som ligger närmast vad vi har fått fram. För det är ju så också att de får ju inte exakt. De får det som ligger närmast. Men de får det som ligger närmast och de ser ju mycket bättre. Så att det är ju en, för dem ett enormt lyft. Bara för att ge en liten uppfattning om vad Vision for All kreerar under ett år. Så är detta vad som hände under 2009. Ni kan se där ute vilken resa i ordningen det är. Vilka länder vi besökte, det är 11 länder. Ni kan se att vi hade 11 200 patienter. Och det hade vi på 27 optiker och 29 assistenter. Det är ganska mycket som händer på frivillig och ideell basis.
Och nu är det någon vajsing på projektorn här som man ser inte hela bilden, men det får vi ta. Jag tänkte bara visa lite grann vad som händer. Vi pratade om att det fanns 11 länder vi hade besökt. Vi hade delat ut glasögon och nu är det bara under fjolåret. Nu är det nytt år, nya insatser. Och jag tror det är nästa vecka så kommer då John hemifrån en resa nu igen till Bolivia. Där det är ett gäng med 4 optiker iväg. Om man räknar om de här kostnaderna för resorna och alltihopa så har vi en kostnad på ungefär 63 kronor per person. Och bäst av allt, vi ser 60% av dessa som vi träffar är kvinnor och barn. Och det är viktigt. För de här fattiga länderna så är det kvinnor och barn som är mest utsatta. Och vi är som sagt 900 medlemmar. Om man då tittar på, om man jämför lågt räknat om ett par glasögon i de här länderna skulle kosta ungefär 1000 kronor. Så genererar det som Vision for All gjorde under fjolåret 11 miljoner drygt. Så att det är ett enormt värde dit de här gamla glasögonen kommer som ni inte behöver längre. Och det är väl underbart med sån här recycling. Och jag har också räknat ut att om man satsar 1 krona så ger det 11 kronor i mottagarledet. Så om vi får en gåva på 1000 kronor så motsvarar det på plats 11 000. Och eftersom vi knappt har några overheadkostnader, vi har lite kostnader för vi måste ju ha en revisor. Vi har lite kostnader för att det är ju insamlingskontroll. Och då måste det vara ordningen reda. Och vi har Åke med här i publiken som är kassör av Vision for All. Och det är alldeles lysande ordning på det hela. Men vi får ju ändå betala revisorn. Så vi har de overheadkostnaderna. Resten betalar vi själv. Här ser vi typiska patienter. De som kommer har ju naturligtvis allra bästa kläderna på sig. För nu ska det hända något stort. Vi tar oss ut på vägar där det knappt går att komma. Och jag kan säga den här är mer framkomlig än fyrhjulsdrift. För de kommer fram överallt. Alltså. Och ni ser vovven. Ni ser vovven och vagnen. Det regnar som stor spö i backen. Men han hittar sitt skydd där ändå. En morgon kom den här taxin och hämtade oss. Och jag tycker det är kreativt när man inte hittar en vänsterstyrd bil. Så är det kreativt att flytta över ratten. Sätta en kanin och en nalle i hålet. Och så lägger man en stereohögtalare på golvet. Och då är det liksom music taxi. Så det är underbart. Så att, lite grann är det som Bodil resonerar här innan om tid eller linjärt eller vad det är. Ibland har jag kommit på mig när man sitter där ute någonstans i de här länderna att frågan är om inte det finns parallell tid. För det som jag upplever nu, samtidigt vet jag att mina barn hemma upplever något helt annat. Och det går liksom inte riktigt att sammanföra de här tidsbegreppen. Så jag tror mer på parallella tider när man är iväg på det här. Och som sagt, det är så tacksamma kunder vi träffar. Det är de allra fattigaste vi träffar. De är så fattiga som de har inga pengar att skaffa sig syn. Bra syn där de bor. Men tack vare de här använda, tvättade, sorterade glasögonen så kan de få ett bra liv. De kan försörja sin familj och de kan verka och de kan till och med lära sig läsa och skriva. Här är bara som exempel en kille som vi hittade i Bolivia i november. Aldrig haft glasögon, aldrig kunnat lära sig läsa. Det syns inte nu för bilden är naturligtvis lite mörkt tyvärr. Men han var väldigt mycket översynt. När han kom så stod alltså ögonen in i näsan. Så att han fick titta med ett öga i taget. Och han fick alltså +4 på avstånd. Rätta ut ögonen så att han kunde se med ett i taget visserligen. Men han kunde ändå se mycket mer bättre med det. Och han var glad. Ja, han slutade aldrig att le. Han var så glad. Det här gänget hittade vi också. Ni ser att det är damen längst till höger som är hyfsat ung. Resten av gänget är ju som jag eller äldre. Och
de fick glasögon allihopa, och då blir det ju helt annorlunda att lära sig att läsa. För kan man se bokstäverna i boken så är det mycket lättare. Så helt plötsligt hade de ju liksom en fair chance att lära sig. Den här damen, 70 år, hon fattade inte vad hon skulle titta när vi började. Och vi landade på -6,5. Och för er då i publiken som inte är optiker, så kan jag säga att 6,5, -6,5, då ser man ungefär 15-17 cm framför sig. Och ni kan ju tänka, en som har gått hela livet och sett hit, alltså, ni finns ju inte. Och så får hon glasögon på sig. Vi hade tur så vi hittade faktiskt exakt vad hon behövde. Och hon bara tittade. Bara titta. Och sen börjar tårarna rinna. Den här flickan, 14 år, första paret, samma sak där, 3,5 minus. Hon ser ungefär här. Det funkar inte så bra när hon ska lära sig i skolan. Likadant här, hon var så glad och hon fick ett par som faktiskt passar exakt. Så det är helt underbart. Och bara för att visa er också, ni kan gå in på hemsidan, Vision Force hemsida. Och då kan ni se att just nu så är det totalt sedan 14 år tillbaka 222 optiker som har rest. Det är naturligtvis inte samma optiker var gång, utan det är olika. 241 assistenter. Och där vill jag uppmana er att ni som tycker det här verkar vara en bra idé, kom hemskt gärna med. För att vi behöver er. För det är så att när vi sitter där ute och screenar så går det ganska fort. Bästa dagen så hade vi 200 patienter per optiker. Vi tittar alltså på över 400 patienter på två optiker. Och då förstår ni att det går väldigt snabbt när man provar vad de ska ha. Och de får sin lapp. Det tar alltså längre tid för assistenterna att hitta glasögon som passar den här styrkan. Och därför så är det en bra kombination om man har en optiker, två assistenter. Och därför så hemskt gärna, vill ni åka ut och resa och se världen på ett annat sätt, så ska ni åka med Mission for All. För att man får se världen på ett sätt som man inte gör på charterresorna, man inte gör på luffarresorna, tågluffarresorna. För man kommer på områden där man egentligen inte vågar röra sig. Men dit vi kommer... Vi har skjortor på oss, som ni ser på bilderna, där det står Vision for All tydligt. Och har vi hjälpt mormor eller farmor eller någon i familjen, så de här busarna som är lite yngre och som är beväpnade och håller på att handla med knark och allting, de hjälper faktiskt till att skydda oss. För har vi hjälpt någon släkting så är de angelägna om att vi ska ha det bra när vi är där. Men man skulle inte röra sig där om man inte åkte på detta sättet. Så allting, mina vänner, började som idé och det har ju slått rot. 900 medlemmar här och ett antal miljoner i värde dit det kommer. Tack för mig.